Herr talman! Det här betänkandet handlar också om mätning och debitering av el. Den stora frågan här är synen på nettodebitering som en möjlighet att stimulera småskalig produktion av förnybar el genom till exempel vindsnurror och småskaliga solcellsanläggningar. Regeringen har nu landat i uppfattningen att nettodebitering strider mot EU-rätt och utreder istället ett system med skattereduktion för förnybar småskalig elproduktion. Men eftersom varken regeringen eller nettodebiteringsutredningen riktigt kunnat klargöra varför det skulle strida mot EU-rätt så förespråkar vi alltjämt ett system med nettodebitering. Ett system som för övrigt används av flera medlemsstater i EU och ger ökad tydlighet och starkare incitament för att ändra kundernas beteende. Vi vill också att nettodebiteringen ska omfatta andelsägande i till exempel vindkrafts- och solcellsparker, för annars utestänger vi ju stora delar av den svenska befolkningen från möjligheten att använda nettodebitering. Frågan om nettodebitering har utretts många gånger i Sverige. Nu senast så skyller regeringen på EU och säger att nettodebitering skulle strida mot EUs regelverk. Men när frågan nu har väckts om vilka belägg som utredaren och regeringen har för påståendet att nettodebitering skulle vara i konflikt med EUs regelverk så ges inga svar. Om man tittar på sidan 67 i den utredning som nu senast gjordes som heter Beskattning av mikroproducerad el med mera så står det citat: enligt uppgift till utredningen har Europeiska kommissionen framfört till Nederländerna att den anser att nettomätning inte är möjlig ur ett mervärdesperspektiv. Alltså enligt uppgift till utredningen. På en direkt fråga till utredaren om vilken uppgift som hänvisas till så ges svaret att det är ett muntligt besked från tjänstemän i EU, men att utredaren inte minns vem det är i Sverige som har haft det här telefonsamtalet. Ett viktigt förslag för egen el i Sverige har alltså stoppats på grund av att någon har haft ett samtal men ingen kan redogöra för med vem eller vad som sagts. Det finns alltså ingen klarhet i vad det skulle vara i EUs regelverk som hindrar att Sverige inför nettodebitering. Samtidigt är det allt fler länder som nu inför nettodebitering. Idag är det Danmark, Belgien, Cypern, Grekland, Belgien och Holland som har nettodebitering. Så att säga att det inte skulle vara möjligt på grund av EUs regelverk håller inte när resten av Europa ger den här möjligheten till egen el. Regeringens hantering av den här frågan är inte seriös. Idag föreslår Miljöpartiet, Socialdemokraterna och Vänsterpartiet att även Sverige inför nettodebitering. Det ska inte spela någon roll om du har solpaneler på ditt eget villatak eller äger vindkraft tillsammans med andra. Vi vill att andelsägande ska omfattas av nettodebiteringen. Miljoner svenska hustak gapar tomma på solceller. Hundratals blåsiga ställen väntar på att ett kooperativ eller byalag ska ställa upp ett vindkraftverk. Idag är det rekordlåga priser på tekniken. Men ändå är det i Sverige färre än 30 000 hushåll som har egen el. Det är att jämföra med Tyskland som har över 2,5 miljoner hushåll. Det är dags att vakna upp till 2000-talet och ge svenska hushåll en möjlighet att bidra till energiomställningen. Och dessutom vore det otroligt klargörande ifall vi i den här debatten kunde få besked om vad är det i EU-rätten eller i EUs regelverk som gör att vi inte kan införa ett system med nettodebitering i Sverige. Och så fick jag inget svar på min fråga om vad det är i EUs regelverk eller i EU-rätten som gör att vi inte i Sverige kan införa ett system med nettodebitering. Det är ju väldigt högst oklart, vilket Lise Nordin pekade på i sitt anförande. Men regeringens företrädare här i kammaren måste ju ha någon annan typ av information som kan klargöra det läget för oss. Och då blir det så här att om inte ni kan klargöra det för oss i kammaren, då kommer vi att vidhålla att vi vill införa ett system med nettodebitering. Så du har chansen här nu. Red ut detta. Vi lyssnar idogt. Eva Flyborg och jag hade ett replikskifte här tidigare. Jag ställde frågan till henne två gånger.
om vad det är i EU-rätten eller i EUs regelverk som gör att vi i Sverige inte kan införa ett system med nettodebitering. Du har nu två inlägg på dig att ge alliansregeringen svar på detta. Jag hoppas att du kan göra det. När det gäller nettodebiteringen så kan inte jag avgöra vilka juridiska spörsmål det är. Däremot så ser jag fram emot att propositionen kommer till riksdagen i vår. Och då får vi ta den debatten då. Jag kan inte ge något exakt svar på juridiken. Tack, herr talman. Jag tycker det är hedervärt av Johan Johansson att säga att jag förstår inte varför man i propositionen hänvisar till att det strider mot EU-rätt. För det kommer regeringen att tala om för oss senare. Tycker dock det är lite bekymmersamt för en regeringsföreträdare i alliansregeringen när det handlar om så vitala frågor som till exempel att möjliggöra för hushåll och andelsägare i Sverige som skulle kunna verkligen bidra till och tjäna på ett system med nettodebitering att stå i Sveriges kammare och faktiskt bli ganska avklädd i den frågan. Men det är hedervärt att du erkänner att det är så, att du inte vet. Tack så mycket, herr talman. Eva Flyborg ville inte svara på frågan om vad det är i EU-rätten som gör att vi i Sverige inte kan införa ett system med nettodebitering och låta konsumenter eller andelsägare som vill producera förnybar el både bidra till det samhälleliga men samtidigt också dra nytta av det själva ekonomiskt. Kanske kan Helena Lindahl svara på den frågan, för att jag tror att det är bra för kammaren att få klarhet i vad det är i EU-rätten som gör att regeringen säger att nej, det här vill vi inte vara med om, trots att systemet införs i flera andra medlemsstater. Bringa gärna klarhet i detta, Helena Lindahl, för att jag tror att det är väldigt viktigt att vi får reda på vad det är i EU-rätten. Det skulle också göra det mycket lättare naturligtvis att ta ställning till regeringens hållning. Och när det gäller EU-rätten med nettodebiteringen, det som har kommit till min kännedom, det är att nettodebiteringen inte var förenligt med EUs momsregler. Och jag kan villigt erkänna, oavsett om jag kanske kommer att få en salva tillbaka av Ingela Nylund Watz att jag borde veta bättre, så kan jag säga det att för min del så har jag inte satt mig in ännu mer i den frågan, utan jag accepterade att det var på det sättet, för att jag var väldigt glad över att det äntligen skulle komma en möjlighet som fokuserar på konsumenterna. Vi sitter här och diskuterar regler, men för mig så är det viktigt att också elkonsumenterna kan ta del av det förnybara, att bli producenter, och på det sättet så kommer vi också kunna minska beroendet av de andra två stora kraftslagen. Så jag tycker att liksom konsumentfrågan för mig har varit den absolut viktigaste, och nu har vi nått längre än vad vi någonsin har gjort tidigare, och det tycker jag är glädjande. Replik, Ingela Nylund Watz. Tack så mycket, herr talman. Eva Flyborg vill eller kan inte. Johan Johansson kan inte förklara vad det är som i EU-rätten som gör att vi inte kan införa ett nettodebiteringssystem. Och Helena Lindahl tror att det beror på någonting med momsreglerna. Jag tycker det här är en ganska avslöjande fond över allianspartiernas ställningstagande när det handlar just om den här frågan om att enskilda konsumenter och till exempel andelsägare både ska kunna bidra men också kunna få del av vinsterna med ett nettodebiteringssystem. Jag tycker det är lite pinsamt faktiskt. Men om jag låter det vara, för nu förstår vi ju alla i den här kammaren hur det förhåller sig med detta från allianspartiernas sida. Slutreplik. Tack så mycket. När det gäller EU-rätten, jag tycker att det är väldigt trist att Ingela Nylund Watz ska försöka förringa frågan. För egentligen, nu har ju inte jag någon möjlighet att ställa en fråga tillbaka. Men jag tror att alla här inne måste väl vara väldigt medvetna om vad det nya förslaget gäller. Det vill säga att människor kommer nu kunna producera sin egen förnybara el och göra avdrag i deklarationen, plus att man kommer att kunna få betalt från elbolagen. Det är fantastiskt. Och är det någon här inne som har någonting att säga emot det, så skulle jag vilja höra det. Och jag tycker faktiskt att det är anmärkningsvärt att som Socialdemokraternas företrädare att Ingela Nylund Watz fokuserar på EU-regler där det handlar om, det, alltså om konsumenternas bästa, och när det gäller om den förnybara energins framtida liksom tillväxt när det gäller hos enskilda individer. Jag måste säga att jag blir chockad, och jag tycker att det är fruktansvärt.
Jag skulle också vilja fråga Mats Odell om nettodebiteringen. Som utskottets ordförande så kanske Mats Odell vet vad som ligger bakom den text som utskottsmajoriteten här har skrivit, där man säger nej till förslaget om nettodebitering med hänvisning till EU:s regelverk. Men som jag förtydligade i mitt anförande så finns det ingen idag som har kunnat ge klarhet i vad är det inom EUs regelverk som skulle hindra att Sverige inför nettodebitering och ger hushållen en möjlighet att producera och äga sin egen el. När det gäller nettodebitering så ska jag villigt erkänna att det enda jag har hört i denna fråga, jag har inte fördjupat mig i den, jag har inte sett något underlag, utan jag har hört att det ska vara framförallt EUs momsdirektiv som gör att man inte kan, så att säga, istället för att betala för en produkt och betala moms, istället leverera en nyttighet. Det är vad jag har hört. Din replik. Tack, herr talman. Jag vill förtydliga för alla som lyssnar på den här debatten att förslaget om nettodebitering som ger hushållen en möjlighet att äga sin egen elproduktion och sälja den ut på nätet har stoppats av den här regeringen. Mats Odell har hört att utredningen säger att det strider mot EUs regelverk. Och när man frågar utredaren så säger de att det har skett ett telefonsamtal från någon i Sverige till någon i EU som säger att det inte går. Men ingen kan idag förklara varför nettodebitering inte skulle vara möjligt att införa. Det är en seriös hantering av en så här viktig fråga. Och det faktum att det är ett flertal EU-länder som inför nettodebitering, Danmark, Belgien, Holland, Cypern, Grekland och så vidare, har redan infört nettodebitering. Och då, för dem har det uppenbarligen varit möjligt i enlighet med EUs regelverk. Så frågan är varför det inte skulle vara möjligt i Sverige. Ganska ofta får jag känslan av att när den svenska regeringen inte vill genomföra något så säger man att det inte är möjligt på grund av EU, medan andra länder gör det. Och jag tycker att den här frågan är väldigt viktig. Därför att det handlar om hushållens möjlighet att vara delaktiga i energiomställningen. I Sverige är det idag 30 000 hushåll som äger sin egen el. Det är att jämföra med den folkrörelse som finns i Tyskland där över 2,5 miljoner människor äger sin egen el. Och styrkan i det är ju förstås att energiomställningen till ett hållbart energisystem går snabbare ju fler som deltar. Och genom att möjliggöra fler att äga sin egen el så kan de människor också få en möjlighet att ha mer makt över sin elräkning och bli oberoende från stora elbolagen. Det här är en väldigt viktig fråga och jag tycker att dagens debatt har klargjort att den här regeringen inte kan svara på varför man säger nej till det förslag om nettodebitering som Miljöpartiet, Socialdemokraterna och Vänsterpartiet har lagt fram här i riksdagen och som vi 16:00 idag kommer ha chans att rösta om. Så jag kan bara beklaga att vi inte får någon klarhet i varför regeringen säger nej till vårt förslag. Tack, herr talman. Ja, att det här är en folkrörelse i Tyskland kan man verkligen förstå. Med tanke på att en normal tysk konsument betalar cirka 2,60 kronor per kilowattimme på grund av de enorma subventioner som man har till dessa installationer. Du köper dig fri från dessa elpriser genom att installera en subventionerad anläggning. Och det är klart, vi har många saker som är högt beskattade i Sverige. Alkohol till exempel. Jag tror inte att Lise Nordin tycker att bara för att det skulle vara mycket billigare än att betala alkoholskatt och moms och sånt att folk ska få bränna hemma. Det skulle kunna bli en folkrörelse i Sverige också. Jag vill bara presentera principen att det finns beskattningsdelar som EU har satt upp regler för. Och det gäller ändå att ha på fötterna innan man säger att det här är fel. Jag respekterar att Lise Nordin vill ha besked, liksom Ingela Nylund Watz, om detta. Och jag tror att med den energi som ni har visat i dessa frågor så kommer det att lyckas. Och är det så att man tror att det skulle gå att hitta en lösning på det här och att det skattebortfall som det här skulle innebära om det blev en folkrörelse, så får man väl då försöka finansiera det krona för krona på annat sätt.